Hörru! Är det inte dags att låta någon annan laga mat i din kastrull? Eller kanske ställa sina blommor i din fina vas? Har du fina saker som du inte längre behöver? Skänk dem till oss på Myrorna. Så hjälper du dem som har det svårt i vårt land. Små saker lämnar du i vår butik. Har du stora eller många saker så kan du ringa, så hämtar vi.